för oss viktigt ämne, nämligen tid för forskning. Och jag vill bara passa på att tacka KBA för att arrangera detta på ett så förträffligt sätt med ett rum som verkligen inspirerar oss att seriöst ta oss an detta ämne. Jag heter Mikael Sandberg och professor i statsvetenskap i högskolan i Halmstad och med i styrelsen för SPF, alltså SÖS professorsförening, och ingår i den grupp som har författat denna rapport som jag hoppas ni har medladdat eller eventuellt plockat upp på stolen där. Och jag ska i stort sett idag hålla tiden. Vi har ett eget program egentligen, väldigt komprimerat, så att jag vill kort bara säga att vi först får ett anförande av förbundsordförande och professor Mats Eriksson. Och därefter rektors Södertörns högskola, tillika professor Gustav Amberg. Därefter en av författarna till denna rapport, Carina Keskitalo, professor i statsvetenskap i Umeå, och före detta rektor för GU, Van Fredman, och tillika författare till den operanade struten. Därefter, och sist har vi då kommentar från Gunilla Svantorp, ordförande i riksdagens utbildningsutskott. Så det här är en digen talarinslag, men det får bli väldigt korta inslag här. Så min uppgift är att försöka hålla tider, för att därefter, när de här framförandena är gjorda, ska vi nämligen ha en paneldebatt här på Borås Finns. Detta rum med talarna, och vi kommer att ta upp några frågor som vi tycker är centrala för den här saken, tid för forskning. Så jag hoppas att det ska bli en givande eftermiddag, och önskar er som sagt väldigt välkomna, och just nu då ger jag ordet till Mats Eriksson. Tack så mycket, Mikael. Jag vill börja med att tacka KBA och vara i lokalerna. Tack så mycket, och tacka alla er som har tagit er hit. Jag tillhåller att stå den här mikrofonen, och visar sig att jag glömmer bort det, så får ni påminna mig. Jag jobbar normalt 3 dagar i veckan som professor i ergonomi på Tekniska högskolan. Och i morse så undervisar jag ingenjörsstudenter, men sen dess har det varit faktiskt. Jag ska försöka göra den här rapporten rättvisa. Det är lite svårt eftersom jag inte författare till den, så egentligen borde kanske Carina eller Mikael presentera, men de ville att jag skulle göra det, och det finns väl en poäng i det också. Lite grann här kort kring sammanfattning. Den här rapporten har då tagits fram av professorföreningen SULF. Och syftet med rapporten var att ta reda på hur professorer ser på sina arbetsförhållanden, bland annat forskningstid i anställning. Vi ska också kunna använda begreppet arbetsvillkor, och som i sin tur påverkar arbetsmiljön för professorer. Svaren visar sig bland annat då bli att det skiljer sig förstås mellan väldigt olika mellan professorer i landet. Utefter många dimensioner ska jag tro att ifrån att man är på ett stort gammalt lärosäte eller ett litet mindre eller olika ämnen. Men som sagt, det skiljer väldigt, väldigt mycket. Vi kommer visa det sen. Vi har också fått in en väldigt massa fritextsvar och mycket engagerade svar som pekar ut och levandegör de bekymmer, men också de möjligheter som finns i det här systemet. Så att, jag vet inte riktigt hur de här fritextsvaren, vad många är tillgängliga. Open science, ni vet, då skulle man kunna komma åt det grundmaterialet. Och det här visar också den här rapporten, det osäkra läget för många professorer och deras förutsättningar och konsekvenser för det akademiska systemet överlag.
Och går vi in då på rapporten så handlar det då om forskning, om fokuserat på just forskningstiden. Men även en del frågor kring kollegialitet och arbetsmiljöfrågor. Och forskningen anses som central här eftersom det oftast är den som på något sätt bygger kvaliteten långsiktigt i utbildning och i verksamheten på universiteten. Och då är frågan, har vi en tillräckligt bra och välfungerande forskningsbas? Och i det här fallet med fokus på professorerna. Vi har skickat ut enkät, eller professorföreningen har skickat ut enkät och i det här fallet fick vi 48%. Förr i tiden skulle man säga att det var alldeles för dåligt, stäck skiten i papperskorgen, men numera så får man ju väldigt låga svarsfrekvenser, att man får till och med kanske acceptera 48%, men SCB en gång i tiden tog inte tag med någonting som inte hade mer än 60% svarsfrekvens, och helst skulle man ha bortfattat. Men okej, det är så mindre. Hälften av SUNS-medlemmarna har svarat, så ni får ta det för vad det är. Jag skulle möjligen ifrågasatt om det var ett examensarbete, men vad vet jag. Det är stor variation när det gäller hur mycket forskning man har i sin anställning som professor. Ibland så betraktar man kompetensutvecklingstid som samma sak som forskning. Det kan man diskutera om det är rätt eller inte. En del tilldelas på någon form av automatik. Man vet vad man har för tid från år till år, och ibland så ska man då begära för att få den där tiden, och det finns processer bakom det. Det skiljer väldigt mycket. Och när man frågar dem så är det ungefär en fjärdedel som menar på att utnämningen till professor har ökat deras forskningstid. Alltså att gå från lektorssteg till professor eller från postdoc till professor anser många inte direkt positivt har bidragit till mer tid för forskning. Man kan fundera på vad det är som man då gör istället. Det är också en upplevelse av stor osäkerhet och frånvaro och långsiktighet när det gäller fördelning av institution och fakultetsfinansierat. Själv så i min vardag så byter vi systemet så här var tredje år eller någonting om hur vi ska få våra pengar. Och det känns ibland lite oförutsägbart. Några exempel på kommentarer. Det här är då fria fritextkommentarer. Jag läser. Även om jag har fakultetsfinansierad tid inom tjänsten för forskningen är det rätt meningslöst eftersom de laboratorieresurser som måste finnas för att fullgöra tjänsten en tjänstbeskrivning och för att kunna söka externa bidrag som inte finns. Och jag har beskrivit ett exempel när jag blev lektor 1987. Då hade min professor alldeles nyss skrivit på KTH. Han hade då sin professorslön, han hade en lektor som var jag, han hade en forskarassistent, han hade två doktorander, han hade en sekreterare och han hade en forskningsingenjör plus lokaler som man inte behövde betala hyra för. Så såg basförutsättningarna ut för en professor från början 1986. Situationen är idag att min kollega som har nyligen blivit anställd som på samma professur, han får 1 miljon om året i 3 år i bidrag till sin lön. Och den förre dekanen Folke Snickars sa, vi kastar dem ut i vattnet och så ser vi vilka som kan simma. Det är liksom en inställning idag. Det är alltså dramatiskt annorlunda förutsättningar på precis samma professur drygt ett år sedan. Jag har inget emot att söka anslag, men man kan inte basera hela verksamheten på sånt. Det måste finnas en rimlig budget för att hålla igång basverksamhet. Åtminstone för de professorer man aktivt rekryterar utifrån. Externa anslag ska vara grädden på moset. Det går inte att bygga upp en helt ny verksamhet i ett lärosätt utan medel avsett för de grundläggande funktionerna, vad får säga den här informanten. Nästa då, att behöva finansiera 100% av sin forskningstid med externfinansiering som det faller på mitt lärosätt, det är en ohållbar situation. Det gör att pengar styr hela forskningens inriktning så att en forskare måste forska i det som det finns pengar för och inte det att ämnen är mest kompetent, vilket då man menar är ett arbetsmiljöproblem. Det kan finnas problem på andra aspekter. Forskare spenderar mycket obetald tid på att skriva ansökningar som bara blir större och större och mer tidskrävande. Stressnivån blir bara högre och högre. Ett jämställdhetsproblem införs, kvinnor har mycket svårare att få sina ansökningar finansierade. Det är dags att SULF tar ett rejält tag i det här problemet. Huruvida vi gör det eller inte kan vi diskutera, men vi har i alla fall det här seminariet. Och då, de slutsatser då som SPF drar kring det här. Det man menar på att forska är ju centralt för professorer vid svenska universitet och högskolor, men det varierar alltså mellan i stort sett 0-100% hur mycket man forskar. Och att det skiljer sig så radikalt menar vi då, det riskerar att det försämrar kvaliteten på sikt för svensk forskning och utbildning.
Och det leder då till de osäkra arbetsförutsättningar som sitter ut i arbetsmiljöproblem. Och jag vill påstå att det sänker attraktiviteten för att jobba i akademin om det ska vara på det sättet. Och det är då någon form av degradering. Jag vill inte använda ordet kanske proletarisering, men det är faktiskt vad vi kan se inom andra delar i universitetsvärlden och också internationellt. Det är en degradering som pågår som inte kommer gynna utbildning och forskning. Och engagemanget kommer minska och rollen kommer bli mindre aktiv. Och den här interna konkurrensen och kortsiktiga finansiering kommer inte bidra till att vi får en framstående forskarutbildning. Pendeln har slagit över för långt, det är slutsatsen. Och avslutningsvis, den som vill läsa mer så finns det då länkar att ladda ner och man kan även läsa surftidning. Och inget nytt under solen, vi har ju pratat om det här rätt länge. Några av oss har varit med rätt länge och det är bara paketeras i olika former. Men nu på något sätt, nu har det nått hela vägen åt de problem som vi har sett tidigare. Jag stannar där, jag vet om jag höll tiden. Du höll utmärkt tiden. Ja, tack. tack så hemskt mycket. Vi har ju som nästa talare Gustav Anberg som får göra sig redo. Faktiskt lite före tid, men det är alldeles utmärkt bra för att det här är svåra frågor. Men det är en diskussion. Just det. Ja, det är bra. Jag vill kanske använda de här sekunderna i växlingen och mellan talare att påpeka att om det är någon som ställer frågor, då är det välkommet. Men de bör då framföras i mikrofonerna som får utställda eftersom du spelat in här. Så jag råder dig att i så fall använda dem. Nu har vi alltså Gustav Anberg, rektor Södertörn högskola. Jag kan väl börja prata här. Och jag skulle börja med att säga att jag är en alltså rektor Södertörn högskola sedan 2002. Snart 10 år. Och men innan dess var jag på KTH där bland annat som professor Strömkateri, men den är dessutom som visar fakultetsutveckling och jämställdhet. Så mitt uppdrag där var att arbeta med karriärväg. Och så jag tycker väl att jag känner två ganska olika lärosäten på det sättet. Och det är väl det som var mitt huvud i ett spel här. Bara se lite hur tar det sig ut. Jag kommer att bekräfta väldigt mycket av vad Mats sa, tror jag. Du kan se hur det tar sig ut. Så det här, nu är jag ju arbetsgivare så att notera. Så att, jag tycker väl att det är det här som är det viktiga för mig. Alltså, hur skulle vi kunna anställa fakultetsmedlemmar så att man producerar högkvalitativ forskning, utbildning och att man är attraktiv. Båda de sakerna måste ju på något sätt ha på plats. Jag tror också som Mats att akademi måste ju vara attraktiv. Det är i sig ett viktigt värde naturligtvis. Och ja, då kan man ju som god akademiker måste man ju problematisera allting. Så då frågar man gärna vad det är attraktiva villkor. Då säger jag att jag bekänner mig nog till detta, att man ska gå överlag, så att säga. Inte i varje fall, men överlag så är det ju ett stort värde att ha balansen i forskning. Och jag är också en stark anhängare av det som framförs i utredningen, där man säger att ska det bli bra forskning måste man ha någon som är själv faktiskt initierad utan att behöva ställa den frågan. Annars så kommer säkert säga det många gånger här, men annars blir vi för kortsiktiga och vi får inte den här stora genomslagen. Och dessutom så tror jag också det är så att vi kan nog säga att vi pratar ibland för mycket om pengar. Det finns många andra goda incitament. Det starkaste incitamentet tror jag för oss flesta. De flesta av oss är en så här peer recognition. Man vill att goda kollegor ska uppskatta det man gör. Det är det bästa. Och allt annat kommer där nästan, så att säga. Och det är ingen brist, även utan att jag behöver söka pengar till min lön. Det är ingen brist i incitament, utvärdering och kvalitetsbedömning som akademiker. Ja, men så det är klart att jag nu som arbetsgivare försöker realisera detta. Man kommer till ett nytt lärosäte och tänker, ja, nu ska vi ge hjälp här. Då tänker man gärna att den järnvård rör av, så att säga. Vilket man väl inte var helt förvånad över att se. Och då tänkte jag att jag har ju faktiskt två erfarenheter att bygga på. Man kan, och de är goda båda, tror jag, problematiska, så att säga. För att typiska bilden av det här sättet som KTH
det är ett gammalt stort lärosäte i lite olika grad. Det är ju att så KTH och Gråa tar alltså hälften av totalbudgeten är externt sökta pengar. En fjärdedel utbildning, en fjärdedel ansvar för utbildning för forskning. Och då vet ju alla att de här sökta pengarna har gjort en del av anslaget för motfinansiering och behöver också kosta lite andra saker kring det här. Så det blir liksom inte ena den kakan inte kvar för totala fakultetens lön. Och därför vill jag ju bekräfta precis det som Hans just nu sa, att med många miljöer på tågårdar upplever sig nog även professor som att jag är ett företagshotell, jag måste dra in i det här. Den här typen av lärosätt är ju också speciellt så att det finns ju stora miljöer där man kan få en utbildning. Det kan man diskutera lite kring i för sig, och det är ingenting som jag kan ifrågasätta, utan vi har ju stora forskning som viktiga forskningsområden där man måste forska, där det finns så mycket utbildning egentligen att göra det. Det finns ju SciLife till exempel, det där får man inte fortsätta, men det kanske egentligen behöver lite grann som ideologi. Yes. Om man sen går till min nuvarande arbetsplats, det tar Högskola, så är det några enkla nyckeltal för den, är att nu har vi väldigt glada för att vi har ett höjt statligt anslag för forskning och forskning på 80 miljoner, att då jämföra med utbildningsanslaget på 400. Då kan man ju göra ett enkelt överslag och säga i snitt kommer det kunna betala fakultet som har i arbetsuppgifter max 20% forskning och typ minst 80% utbildning i det man egentligen kan bekosta på anslagsmedel. Så det kommer man ju så att säga inte runt i sitt typ där. Sen blir det Södertörn på ett annat sätt intressant, för att jag har också väldigt privilegierat på det sättet att jag har ju en forskningsstiftelse som i sina stadgar säger forskningsmedel till Södertörn. Och då har vi också en slott med ett antal personer som har kunnat anställas på väldigt bra villkor. Det där blir vad det är också en delikat situation där den här samexisterar och det sätter ju spänningar i miljön på ett jobbigt sätt. Så, men även här, vi har ett litet mikrokosmos, så att säga. Vi måste ju prata med vår stiftelse här. Övertredningen om vad är bra för verksamhet som är en del av det. Ja. Men jag tog faktiskt de här pie charts som jag menar, du säger samma saker som jag just sa, men det här är ju helt enkelt hela riket då med drygt tredjedel sökta medel, kanske en fjärdedel ansvarsmedel för forskning och sen en drygt tredjedel de gamla stora universiteten har den bilden då där en fjärdedel utbildning, många KTH KI, Chalmers, Gisälen, Norrköna, sökta delen här i större där man ser efter. Går man till högskolor som delar som ett hörn, Dalarna, Kvartsta, Halmstad etc. så ser det ut så här. Så 3/4 utbildning och så finns en slant med ansvar och sökningar. Och här ser man också att du, i snitt här så kommer man kunna ge folk så mycket andra arbetsuppgifter än 80% utbildning och om man får ett extra anslag så kan man forska. Det är ju så att den upplevelse man har när man jobbar här. Här uppfattar jag mig nog alldeles som en heltidsundervisare som ibland kan få tid att forska. Här uppfattar jag mig kanske som en i en del miljö som en projektanställd projektforskare som får köra i pengar. Sen ska man inte glömma att de gamla universiteten har också ett jättestort spann inom sig. Det finns ju miljöer som har stor mycket undervisning, lite forskningsmedel. Lärarutbildningar är ju sådana där det generellt finns alls för lite forskningsmedel. Så att vi inte borde rekrytera forskningskompetenta lärare i högskolan. Så att det är ju alltid så. Ja, så att jag ska nog bara försöka runda av. Det var bara de åskådningsexempel som ska vara ur det här. Och om jag ska inte säga för mycket om utredningen som sådan, att jag faktiskt mycket starkt instämmer i den här bilden att förstora arbetssökande som skapar forskningen som sådan, det tror jag. Och, men jag skulle ju också, och jag förstår ju också att utredningen kan ju förstås som att den måste ge ett starkare in i ett nytt system. Man kan ju inte flytta pengar kors och tvärs från ett årsskifte till ett annat. Realiteten är ju såklart. Sen får man komma in i ett system där man får nya styrmekanismer och nya arenor för att diskutera.
Men det är klart att jag ser ju, skrivs ju en del i utredningen förtjänstfullt om vi om samband med forskning och utbildning, men det är klart att jag också efterfrågar den ekonomiska möjligheten att jämföra på sikt. Ja, och sen har jag faktiskt tänkt lite på det här med de tycker jag, men jag ifrågasätter absolut inte Max 4, ISS eller SciLife. Men jag tänker att hade det varit i Tyskland hade det varit Max Planck-institut eller någonting sånt. Och det kanske behöver sin egen logik i Tyskland. Ja. Och ja, så det här är min sista bild faktiskt. Och jag tänker väl egentligen att jag har hört ordet ram. Det finns ju mycket diskussion kring styrning i det här och så jag tänker inte nämna någonting speciellt om det här med överenskommelsen. Jag har tagit till mig ändå var väl ett ord ramverk, tror jag står här någonstans. Att om jag ska vara optimistisk i detta så får jag se som att man lägger upp en ny spelplan så att säga. Och sen får vi diskutera inom denna. Och på det sättet så kan jag väl se poängen på det så att det sättet vi har haft tidigare har ju inte heller varit så lätt att föra diskussioner utifrån det här de argument som jag har hört. Om det här kan göra det så tycker jag det är bra. Ja. Ja, jag vet inte hur jag lägger till med tiden. Jag skulle... Jo, men det är bra. Det är ju bra. Ja. Tackar för detta inslag. Gustav Anberg. Jag tror att vi får se vad som händer. Mm. Vad sa du? Då tror jag det är snabbt. Vi tackar Gustav Anberg och nu växlar vi lite perspektiv här då eftersom vi som nästa inslag har Carina Kessenkall som är en av författarna i rapporten vi diskuterar och här kommer då en del analyser av resultaten från undersökningen. Och jag tror vi hade något, vi valde adjektiv där i vår utlysning till seminariet, men här får vi nu en redogörelse för innehållet i vår undersökning. Varsågod, Karin. Tackar, men faktiskt inte alls. Nej. Utan nu är det en helt annan grej. Det blir lite en uppföljning, måste jag säga. Lite konsekvenser av de resultat som man precis har dragit. Jag kommer att tala från dubbla hattar här. Jag är både, ja, som Mats beskrev, en av part i målet, eller de som har suttit och filat med den här undersökningen och enkäten. Men jag är också forskningsrådgivare till EU-kommissionen. Jag tror att väldigt många av oss som har olika uppdrag upptäcker att man får i och för sig en massa trevliga uppdrag, men vilken tid ska man göra dem på då? Liksom. Så jag måste kommentera lite dock också att max 48%, nu är det inte så tråkigt tyvärr, men så får vi finansiera oss mer, så får vi göra jobbet lite mer med detta. Det rapporten gör, alltså den här rapporten, det är egentligen att den sätter fokus på ett fenomen som jag tror är bekant för alla i akademin, men tyvärr inte för nästan någon utanför. När man pratar om förhållanden, arbetsförhållanden och arbetsvillkor i akademin, då pratar man nästan alltid om doktorander och post också. Men den här pekar på att som professor, man väl har tagit sig igenom ett x antal korttidsanställningar och tänker, nu får jag äntligen forska. Då upptäcker man, nej, det får jag inte. Jag har ett jobb, men det var inte ett jobb, utan nu ska jag dra in min egen lön. Så jag är någon som projektanställd. Var det det jag ville göra? Och därför skrev vi egentligen, det är därför jag hade den enkäten, vi nådde ändå ut till så många som 48%. Och de visar ju på ett, jag tror att det faktiskt är ett fenomen som vi alla känner till, men som sagt nästan ingen utanför akademin. Och det har konsekvenser inom akademin, det har konsekvenser för svensk forskning, det har konsekvenser för om folk vill stanna inom akademin och forska. Och det har konsekvenser även utanför. Och med den här hatten då, som forskningsrådgivare till kommissionen, tänkte jag också prata om konsekvenserna utanför systemet. Kan vi ens bidra till samverkan och till forskningssamarbeten i EU? Alltså sånt som faktiskt ska bidra till stöd till beslutsfattande till politik. Och jag är faktiskt inte helt säker på våra förutsättningar för det. Så det är det jag egentligen ska prata lite om. Det är konsekvensen av det här fenomenet som är så
oerhört bekant för oss inom akademin och oerhört obekant utanför det, och som är glasruten också lägger fokus på. Så lite grann, först ska jag visa en liten graf här på nästa sida över hur EU-kommissionens funktion för forskningsstöd till politiken fungerar. Det kommer ni att se att den antar vissa saker och vissa kompetenser och vad man ska kunna göra som någon sorts ledande forskare inom EU som får sådana här uppdrag. Sen ställer jag frågan, kan svenska forskare bidra? Och kan vi bygga upp ett liknande system nationellt, för jag har upptäckt att det är på tapeten. Och det är möjligt att vi kan, men då måste vi tänka lite inom våra lite begränsade ramar. Och sen lite konsekvenser, lite egna slutsatser. Vad går det egentligen att göra inom det svenska forskningsfinansieringssystemet? Det kan vi fundera på. Vad går det att göra? Det funderar jag på nästan varje dag, känner jag. Ja, det här är en liten fin graf. Vi får såna här roliga bilder från liksom, kommissionssekretariaten som ger oss små grafer. Och nu är jag översatt och byggt ihop och översatt till svenska. Så man börjar högst upp med policyutmaningen, någon som håller i så här en liten pusselbit. Vi tänker oss att kommissionärerna vill ju lösa en massa saker. Och det vill de faktiskt, för vi får en massa uppdrag. Så en kommissionär, EUs kommission, identifierar en policyutmaning. Sen går de till gruppen för forskningsstöd i kommissionen, där det sitter 7 pers. Lite uppdaterad, men i alla fall så är vi 7. Group of Chief Scientific Advisors. Och så säger de, vi vill ha denna fråga utredd. Jättebra, säger vi. Eller så säger vi nej, men det kan vi också göra för att vi är fristående. Men ofta säger vi jättebra. Då pratar vi med konsortiet av alla europeiska akademier. Där alltså alla, egentligen ett nätverk av nätverk för europeiska akademiledamöter. Och då är här tanken, och här kommer vi till kruxet, att när man då ger ut den här frågan som kommissionären har utredd, då vänder man sig till dem, de kollar med sina medlemmar. Har ni tid att obetalt genomföra det här arbetet och utreda den här frågan och se vad forskningsläget är? Och vissa deltar kanske några dagar upp till en vecka. Vissa jobbar lika mycket som jag gör i den gruppen och jobbar 2-3 månader på ett år och de håller i en arbetsgrupp. Och då är frågan, vilken svensk forskare kan göra det på sin obetalda, möjligen icke-existerande forskningstid? För de inte får norm av vad de fått av er eller Formas. Här har vi lite av ett krux. Men det antar i alla fall på EU-nivå att då gör man så här och så blir det en liten fin rapport, som en bakgrundsrapport, så den här vita, den andra bakgrundsrapporten som forskare har sammanställt på x antal 100 sidor. Vi jobbar med att diskutera och samverka dem och så ger vi ett svar till frågeställarna och så till kommissionären. Och så blir det en offentlig rapport. Så tänker man sig att det funkar. Och det funkar ljusat. Men vad kan vi göra i Sverige? Kan vi bidra? Och jag har upptäckt också att, eller det här vet också alla inom akademin, att det är så här. Kan vi bidra? Och det gäller ju inte bara det här kommissionssystemet, utan det gäller ju alla uppdrag man får nästan. Ja, och då menar jag inte med forskare, menar jag inte liksom har doktorander och postdocs, alltså de som inte är så etablerade, har de dit? Det är inte det jag menar, utan jag menar, har de som är väl etablerade möjligen i forskningsfronten tid? Och då är det intressanta svaret i Sverige ofta nej, för det var det ni såg i Mats bilder. De flesta ligger på 40% forskningstid inom sin anställning eller mindre, en del har noll. Och då är frågan på vilken tid man gör sånt här. Men det här systemet som jag visade alldeles nyss, det bygger alltså på att forskare har tid att bidra för att bedöma, analysera och sammanställa information. Sverige kanske kan delta med folktänkare som kan bidra till mindre del som sitter i en arbetsgrupp. Men var hittar man folk som kan liksom vika del av sin tjänst eller av sin anställning under ett år, 2-3 månader utan att egentligen ha pengar för det? Och det här har jag upptäckt är nästan svårt att förklara. Så jag sitter i den här kommissionsgruppen och säger, men hur ska vi få in de här forskarna, säger de andra. Men det är väl inga problem. Och vi har till exempel en holländsk forskare med. Men jag har förstått nu varför hon inte tycker att det är något problem. För i Nederländerna så har de 70% direkt forskningsfinansiering. Vi har ungefär 44, vilket jag är säker på att vi kommer att få mer om sen. Så vi har alltså inte den här tiden i tjänst. Och då kan vi också fråga oss, ska vi bygga upp ett sånt här system nationellt? Ja, vi kan ju inte riktigt göra det här som vi precis pratade om internationellt. Vi har forskning i kompetensutveckling inom svenska anställningar som är begränsad. Och så därför måste täcka egentligen inte bara forskning. För man kan tro att vi bara pratar om forskningstid för forskning, fri forskning. Och det vore jättebra om man gjorde det. Men tyvärr så är det ju här all tid man har som inte ligger inom projekt, inom BR eller Formas eller vem som helst.
och som inte är undervisning. För ofta har man inte tid för administration heller. Så det här är också den tid som ska täcka alla uppdrag och alla kollegiala uppgifter och så vidare. Och så har du fått på sist och tryckt väldigt hårt på kollegialitet. Men den är ju inte finansierad. Och ibland så upptäcker man att det här blir någon som finansierar vad jag gör. Till exempel om man får ett uppdrag i en statlig utredning så kanske man får det finansierat. Men ibland får man uppdrag där någon antar att man har tid i sin anställning. Och det blir nästan alltid jag sitter i regeringens expertråd för klimatanpassning. Och då måste jag vika en massa tid för det förstås, men det är inte finansierat för jag antar så tid i tjänst för att jag är professor. Och det har jag ju inte. Eller för ett tag sedan jag noll med 35, jag är väldigt glad över det. Som vi märker, men alltså från 35 ändå nästan snittet. Men det är inte speciellt lysande. Så det är lite eftersläpning i hur man antar att akademin ser ut jämfört med hur den faktiskt ser ut. Det är urholkande. Och den här antaget som egentligen under, som det som ligger som bas för att vi ska ha fri forskning, alltså idén att man får uppdrag beroende på förtjänst och merit och sådär. Då antar man att det är individen som kan agera forskningsmässigt. Men här är det egentligen inte det. För alltså, precis som det står här, i Sverige har den etablerade forskaren ingen given resursbas att agera inom sin anställning, inom forskning och samverkan. Inte ens den är professor. Och då kan vi tycka att alltså, man tycker i struten, som vi säkert håller mycket om snart. Intressant att doktorand och postdoktorala forskare har en reglerad tjänstestruktur procent forskning, men inte seniora forskare. Där man både ska ha forskning och undervisning på absolut inget om procent. Arbetslivsavtal som eller arbetstidsavtal som finns följs ofta inte upp. Och den påverkar förstås, vill folk ens stanna i akademin och ha någon kvalitet på forskning. Och det påverkar också att en tredjedel av all forskning i Sverige har fortsatt doktorander. Att de metoderna har alltså inte den här tiden. Ja, och på den deppiga lilla poängen så avslutar jag. Lite vidare debatt. Ja, tack för denna genomgången av våra möjligheter nu och tidsbrist. Han Fredman, jag fattar det till struten. Vad har du för lösning på detta? Jag har en lösning. Jag ska behålla mig för de frågorna som är uppe här just idag. Men jag måste ändå börja med att säga, för jag har liksom mellan raderna och det kommer fram hela tiden mer pengar. Måste komma ihåg att jag hade uppdraget att göra en modell som ska kunna funka under många år, och det kan ju vara både uppgångar och nedgångar i de finansiella systemen, och det skulle vara kostnadsneutralt. Så ni måste när ni tittar på remissen se det med de ögonen så att det behöver. Men det övergripande är ju ändå att vi skulle komma fram till en modell som förhoppningsvis främjar utvecklingen, kvaliteten av forskning och utbildning vid universitet och högskolor. Och också se till att främja den akademiska friheten. Och inte minst då att lärosätena faktiskt har möjligheter att ta det ansvar som man lägger på lärosätena. Och det är mycket av det som ni säger här. Du får man ju ha finansiella muskler också för det. Så vad vi har lagt då är ett ramverk faktiskt hur vi tycker att det här skulle kunna fungera. Och det bygger ju på att det ska finnas en samordnad och det är inte minst från politikens sida, där det kommer liksom utskott en gång i kvartalet. Utan att man kan ordna ihop detta till en fyraårig proposition för forskning och utbildning. Och att det är väldigt viktigt att vi kan gå i den riktningen också, att det här ses som en helhet. Att den ska vara kunskapsbaserad, att man bygger de här processerna på att man har faktiskt ordentliga underlag för de mål som man sätter upp i politiken och som man sedan vill då att man ska överföra till lärosätena. Vi tycker också att det är viktigt att regeringen har de övergripande målen och att detaljdelarna lämnas som frihet till lärosätena att själva på olika sätt och med den professionella kunskap man har möta de målen som är. Så vi ser ju en fyraårscykel med en proposition och att man sedan med den som utgångspunkt har en dialog med lärosätena. Här finns det ju många som tyckte att vad då dialog och överenskommelser med ytterligare detaljstyrning. Det är i alla fall inte tänkt så, utan det här är faktiskt tänkt på att man ska kunna få ett bättre sammanhang mellan regeringen och lärosätenas olika profiler och olika förutsättningar så att man kan nå de här måluppfyllelserna som politiken ändå har. Och det ska ju naturligtvis handla om en liten del, den stora övergripande delen i liksom business as usual i regleringsbrevet.
Om vi då kommer till det som vi har kopplat in, jag har läst den här utredningen eller den här rapporten flera gånger och jag kan nästan på varje ställe säga att det kan man inte ha, för det har vi faktiskt tänkt på utredningen. Om vi börjar med de förändringar som vi vill ha när det gäller normer i högskolelagen, så vill vi att man stärker den akademiska friheten. Att man tar in detta med utbildningen också. Idag står det väldigt tydligt vad det gäller forskningen, men det står inte vad det gäller utbildningen. Och det här är en väldigt viktig del för lärosätten, för det är den roll som universitet och högskolor spelar i samhället. Och det tror jag alla vill jaga, men det finns alla anledningar att skriva in detta. Sen vill vi stärka det som också man står upp det här med det kollegiala, både inflytandet och ansvaret. Det står idag väldigt tydligt för att studenterna ska vara delaktiga i alla beredande och beslutande organ som har med studentfrågorna och studiefrågorna att göra. Tycker man ska vara med i alla sammanhang. Men vi har inte det vad det gäller lärarna eller professorerna som vi nu pratar här. Det finns inte inskrivet. Det står bara att det ska vara vetenskapligt kompetenta. Det kan ju vara någon som kommer någon helt annanstans ifrån. Så vi tycker att man ska lyfta detta för att verkligen tala om att det är kollegiet som har det innehållsmässiga kunskapen och det är de som också ska driva utvecklingen. Sen vill vi att man förtydligar det här att forskning och utbildning faktiskt hänger samman. Det är i stort sett alla länder har ratificerat det här Magna Carta, att utbildning och forskning hänger samman. Så det är ingenting nytt, men i det sammanhanget vill vi också, och det kopplar an till det som vi diskuterar idag, att i det normalt så ska det ingå både forskning och utbildning i lärarnas arbetsuppgifter. Det hade vi en gång tid, men det har tagits bort. Det tycker vi att man ska skriva tillbaka igen, därför att det, annars kan vi inte nå det här med det grundläggande uppdraget att bedriva våra delar. Sen tycker vi att det är viktigt då att lärosätena ges förutsättningar för att ta hand om helheten. Och där vill jag då ta upp det här med ett samlat anslag. För så som vi resonerar så tar vi kronor och ören, hur många kronor får du från utbildningsanslaget och hur många kronor får du från forskningsanslaget. Och så får man delar av tid och så kan man köpa sig fri från utbildningen till forskningen. Tanken med ett samlat anslag är att lärosätena ska kunna ta ansvar för helheten. Det vill säga, det är klart att det finns beräkningsgrunder för politiken. Det kommer att finnas för utbildning och för forskning. Men när man väl får ner de här resurserna till lärosätena så ska man använda dem på bästa sätt. På vilket sätt kan vi på vår institution använda de resurserna vi har för att utveckla forskning och utbildning? Och ni tar ju också upp, och du tog upp en hel del sådana här andra uppgifter som man ska göra, och det står också i den här rapporten där man ska vara med i utvecklingsarbete på institutionen, vilket naturligtvis är en jätteviktig professionsdel, både vad det gäller forskningen och vad det gäller att utveckla utbildningarna. Ska man räkna det på utbildningskontot eller ska vi räkna det på forskningskontot eller ska vi göra? Någon tog upp det här med infrastruktur. Ska vi lägga den på kostnadsstället utbildningen, ska vi lägga den på forskning? Med ett samlat anslag kan man faktiskt se till att man bygger upp den infrastruktur och de resurser som man behöver. Ökat basanslag eller ökade direkta anslag. Det vet jag att det är lite krutor och jag får säga som jag sa i utbildningsutskottet. Det var inte så att vi kunde säga att lägga ut 3 miljarder till. Det hade ju inte varit en del. Men inom ramen för det som finns idag så ska man då alltså försöka förbättra detta. Och jag tycker att vi har diskuterat så länge jag nästan har varit med att vi måste öka anslagen direkt till lärosätena. Annars finns det ingen möjlighet för lärosätena att ta ansvar för anställningar, vilka man anställer. Att man anställer för det uppdrag man har. Det finns ju utbildningsområden där man inte får några forskningspengar och där man kanske behöver tänka annorlunda. Men man kan inte lämna ut ansvaret med mindre än att man har resurserna för detta. Och det finns inga andra resurser än de som regeringen har idag. Och då är det så att då blir det de resurser som idag fördelas via olika myndigheter och olika forskningsråd för att de ska sökas. Och ni har också lyft det här och det står också där på det är kortsiktiga projekt. Man får pengar för ett tag. Men i de projekten så anställer man och så är det personer som kommer in. Men man har inte långsiktighet i detta. Det borde vara så här att forskningsfinansiering, vi har diskuterat det mycket under resans gång, jag vill skicka med det, det är ju att lärosätena står för anställningarna. Sen kan man ha finansiering externt vad det gäller postdoc, och man kan ha det också vad det gäller doktorander, för då blir det begränsade i tid enligt förordning, alltså enligt den förordning som vi har. Så, medan däremot de fasta anställningarna och karriärväxanställningarna, och då måste man faktiskt få pengarna direkt till lärosätena. Och ytterligare en del, och titta, det finns många utbildningsområden som faktiskt inte har forskningspengar.
lärarutbildning har tagits upp, men det finns många andra som inte har. Hur ska man då se till att man har forskarutbildning? Hur ska man se till att man har disputerade lärare i verksamheten och att man kan ha utbildning på vetenskaplig grund, vilket vi måste stå upp för och då måste också tänka. Så att jag tycker att väldigt många av de här frågorna som lyfts här och problemen hoppas jag att en del i alla fall så att ska liksom underlättas med detta. Men sen är det ju lärosätenas eget ansvar också att se till att man kanske inte anställer fullt så många. Olika forskningsfinansiärer säger att så fort ni får pengar så anställer ni fler. Det kanske man inte ska göra. Man kanske ska se till så att man har resurser till de som finns. Så jag hoppas att ni diskuterar vidare och som sagt var, om nu regeringen vill lägga in mer pengar, för det kommer ju alla tycka att man behövs, kommer göra det. Men det är ett ramverk och det är ett sätt att försöka och överbrygga det här med forskningen och utbildningen och också att man faktiskt har en bra arbetsmiljö för de som jobbar på universitetet och skolan. Tack! Tack, Anna, utredare och före detta rektor på Göteborgs universitet. Och vi släpper nu in politiken för Milla Svantorp som i ordförande i riksdagens utbildningsutskott ska nu lösa våra problem. Varsågod! Tack så mycket för inbjudan att få vara här. Jag är ju här och framförallt lyssnar. Jag tycker att det är oerhört viktigt att vara ute och lyssna, ta med mig tillbaka. Folkbildning är någonting som jag brinner väldigt mycket för och det handlar väldigt mycket om mötesplatser. Jag blev ju ordförande i utbildningsutskottet i februari, så att jag har inte varit så länge, men jag har suttit länge i utbildningsutskottet sedan 2010. Jobbat med olika frågor, varit ansvarig för olika frågor. Jag är också ledamot i LIFOs styrelse, vilket är en fantastisk mötesplats just för att vi kan mötas vid båda olika sidor, så att säga, politik och forskare. Och jag sitter i Riksbankens jubileumsfondsstyrelse. Det har varit viktiga uppdrag för mig nu när jag har kommit hit. Jag tänkte också bara säga lite kort innan jag kommenterar vad vi gör, eller vad som håller på att hända så att säga i utskottet eller vad vi har framför oss idag. Precis som Pam sa så hade vi ju Pam hos oss i utskottet och hon redovisade då kort vad utredningen har kommit fram till. Fick en massa frågor. Jag fick naturligtvis hålla ner och hålla frågor för alla fick ställa frågor många gånger. Vi har också att nästa år förhoppningsvis komma med en ny forskningsprop som då Pam tycker att heter forskning och utbildningspropositionen. Vi får se vart vi landar det. Det är ju departementet som är i frågan, statsrådet, så det gör ju inte vi i riksdagen. Men det vi i riksdagen har att göra, det är ju att se till att vi har mycket kunskap inför det beslut vi ska fatta. Så att det känner jag att det är ju vi som leder utskottet, vi är ju tre personer precis idag. Det är ju våran uppgift att fundera på hur ska kunskapsinhämtningen inför den här forskningsproppen se ut. Där är ju då tycker jag personligen, vi får inte en stor del i det, men också utskottet. Vad gjorde vi förra gången vi tog fram en propp? Hade vi hearingar? Alltså hur lyssnar vi in vad folk tycker? Och naturligtvis också tagit fram i ren forskning, det är väldigt viktigt. En annan sak som vi jobbar mycket med i utskottet är ju EU-frågorna. Och inte minst nu Horisont Europa som är på väg fram. Vi får väl först ha ett val och få en budget. Men sen så småningom så gäller det ju att landa i hur kan vi bidra i det arbetet med den nya Horisont Europa. Där det då finns, tycker jag personligen, vissa delar, till exempel den andra pelaren som får en del av rådet som ska då handla om demokrati, inkluderande samhälle, kluster. Jag tycker det är jättespännande, men det oroar mig ju om vi inte kan delta. Så naturligtvis måste vi som har mycket forskare som är duktiga på att delta över olika discipliner, alltså på tvärvetenskapliga nivån, det är klart att vi har mycket att bidra med. Så att, ja, som sagt, jag tar med mig mycket av det ni sa. Det jag vill skicka med också, det är ju naturligtvis alla vi vet säkerligen politiken och att vi ändå när vi landar i en forskningsproposition är väldigt mycket sans i stora drag. Alltså de stora dragen tycker vi är ändå väldigt lika om oavsett vilken politisk färg vi har. Och det tror jag är en styrka att vi ändå har det så. Och det tror jag bygger på att vi också skaffar oss kunskap och vi inser att det är viktigt med långsiktigheten.
Sen vill jag naturligtvis, alla som känner mig vet att jag brinner för jämställdheten. Och då vill jag ändå inte delta här utan att lyfta frågan om just den bristande jämställdheten vad gäller professorerna i Sverige. Och den rapport som kom igår, jag tänker inte kommentera själva rapporten, men siffrorna i den är ju ändå fakta, så att säga. Det är lika svårt att bli ekonomiprofessor som att bli börs-VD. Det var liksom den meningen som jag tog med mig och som jag tycker att man måste fundera över. Varför ser det ut så? Vad ska vi göra? Ja, regeringen har ju ändå gjort en hel del att ge ett aktivt uppdrag 2016 att aktivt verka för ökad jämställdhet. Vad händer med det? Det är klart att jag måste efterfråga det. Vad händer med det uppdraget? Jag tänkte avsluta med, jag antar att det bara är jag som har läst Nya Värmlandstidningen. Kanske. Ja. Men jag tänkte att tala om för er vad som stod i den 29 mars. Då var det en artikel som handlade om femåriga Nelly som på sin förskola hade blivit retad av killarna på förskolan för att tjejer kan inte spela hockey. Då gick hon hem till sin farbror och var jätteledsen, tyckte att det här är ju liksom fel. Ja, farbror blev rosenrasande och ordnade naturligtvis att Färjestads dam, hockeytjejer, kom till förskolan. Berättade om vad de gjorde, och de spelade landhockey ute på skolgården. Och tidningen gjorde då ett reportage om detta. Och då sa farmor någonting som är väldigt viktigt. Då sa hon också här, citat. Man kan inte bli det man inte ser. Slut på citat. Och det tycker jag är viktigt också när det handlar om professorer. Så det vill jag skicka med. Ja. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag tycker vi är värda en liten applåd innan vi... Jag kan säga avbryta bänken, jag får säga att det går lite som tidigare. Vi har nu det här paneldebatten istället för enskilda framföranden. Och så jag välkomnar alla talare att ta plats nu då i panelen. Hur vill ni ha oss? Ja, vi vill ha er sittande på stolar på något sätt. Ja, mikrofonerna är påkopplade. Rött betyder att den är på, grönt betyder att den är. Och jag tänkte då i min instruktion ställa någon inledande fråga som ni förväntas då kommentera, och så får publiken vänta ett litet tag på detta tills dessa frågor har utläst av panelen och filat sina frågor tills vidare då. Ja, kära panelen, är forskningstjänst verkligen viktigt? Ja, varför räcker det inte bara att få finansiering genom forskningsråd? Vem vill börja att svara på den här frågan? Han säger något. Ja, jag kan börja med det. Alltså, det är en självklarhet att det är alltså i en professorsroll som har man forskning och utbildning. Och jag tycker att det här med externfinansieringen, dels så måste man då sprida med de bollar man finns och kanske inte kan utvecklas med sin egen nytänkande forskning alltid. Det är också ett synsätt på att det är självklarhet att min arbetsgivare ger mig förutsättningar att jag kan bedriva det som jag har uppdraget att göra. Och jag tror inte att vi kommer att vara en attraktiv arbetsplats om inte vi kan se att det finns olika förutsättningar. Därför är det självklarhet att det ska finnas forskning. Jag behöver inte jag säga vilken tid det ska vara, men de uppgifter som ingår i helheten på universiteten, det ska man också ha betalt och sådana förutsättningar. Hans, där är det lite grann. Ja, jag känner mig. I min förbundsstyrelse så fanns det en person som var professor, han sitter inte kvar längre, i styrelsen som sa de väldigt enkla. Här har jag strävat och kämpat och blivit prövad till doktorsdissertationer och docentföreläsningar och så småningom har jag blivit utsänd professor. Men jag har inte att forska på eget ansvar. Jag tycker det var väldigt intressant. Av de 45 år från 50 år från det här.
Och då tyckte han att nu äntligen så skulle man liksom få tänka själv. Nej, då skulle du komma dit andra och bestämma i stort sett vad man ska få. Och det tycker jag, det redan här med tillfället är viktigt. Det andra är ju attraktiviteten och där jag har haft kontakt med politiken i året. Inte minst den tidigare utbildningsministern Björklund, så vaknade han egentligen bara en gång. Då var jag sa att nu riskerar du att inte få de flesta att vilja komma till akademin. Om arbetsvillkoren i akademin börjar bli så att det är mer intressant att vara kvar i sjukvården eller gå till näringslivet eller på andra, framförallt inom de ämnen som har ett konkurrerat arbetsmarknad. Då är vi körda också. Då har vi inte de flesta, varken forskare eller lärare som ska utbilda nästa generation. Därför är det viktigt att man har en attraktiv arbetsplats. I det ligger man ansvaret att forska. Jag håller ju förstås precis med om exakt allt detta, men man kan väl också lägga till att jag tror faktiskt att det är en realitet att forskningens själva kvalitet också skadas. Därför att jag tror vi tänker oss nog aldrig att man ska inte ha någon extern finansierad. Det ska man förstås också ha, men om man har någon slott i sin tid när man kan faktiskt själv initiera ett forskningsproblem, forskningsfråga och driva den, det är ju då man kommer att göra. I 9 fall av 10 kanske inte blev något, men det 10:e fallet kommer då typiskt faktiskt, tror jag, att vara det som ger stort genomslag, som faktiskt kommer att betyda mycket. Och det är inte det jag kommer att ha sökt pengar för. Jag kan ju tänka lite i min egen forskarroll att det faktiskt är så det fungerar. Det som faktiskt sen har blivit en lång grej som har blivit något bra av, det var där jag hade en slott att jag kunde sätta igång någonting på egen hand. Det andra blir väl bra det också, men det blir mer målstyrt, inriktat och mer förprogrammerat och därmed lägre risk och mindre möjlighet till riktigt stora genomslag. Jag tror det är faktiskt en kvalitetsfråga för forskningen också, inte bara en attraktivitet. Ja, alltså jag kan bara säga så här, att i mitt parti så jobbar vi ju intensivt hårt för schyssta jobb. Och det är klart att schyssta jobb ska finnas överallt. Och det som ni beskriver idag, just den där bilden som någon av er visade, att man har ganska goda villkor, åtminstone med procentsats och så vidare, fram till att man har professor. Det är ju någonting som åtminstone stämmer mig till eftertanke. Som jag, med. Men jag kan ju inte lova någonting idag, men det är klart att jag plockar ju med mig det som ni har med er. Det är ju det som är min uppgift. Är idag. Det är budskap som ni ger mig. Sen ska det vägas mot allting annat. Men schyssta jobb som sagt är viktigt för oss. Och där ingår ju att det ska vara trygga anställningsvillkor. Och det kan ju, ja, vi jobbar ju för det överallt. Jag kan väl fylla på lite grann, men det är ju precis, det är ungefär som när man ser på svaren från enkäten och bekanta och alla anekdoter man någonsin har hört om i det här området. Alla tycker likadant, och nu tycker vi alla likadant i panelen också. Så nu blir det väl mest bli dags att faktiskt ändra det. Och det visar ju struten på också, svensk forskningspolitik har liksom styrts av idén att det blir bättre om det är externfinansierat. Men det finns ju inget bevis för det. Det finns ingen evidens för den här politiken. Så nu är det ju läge att verkligen ändra om oss till att vi får det här som alla vi egentligen är ense om behövs. Tack. Ja. Nästa fråga är den här situationen som nu får anföra för oss i det här fallet att Sverige hankar efter. Ja. Jag talade just för att just själva forskningskvaliteten också blir lidande, och ja, då på det sättet är det ju det. Det har ju faktiskt varit en argumentation, tror jag, i den förra forskningskroppen. Just precis det, att vi får inte samma genomslag om man jämför med Holland och Danmark eller hur det är. Där argumentationen var just den, att för att vi har för kortsiktig finansiering helt enkelt. Så. Jag tycker också att i det här med att vi hankar efter eller så, alltså dels så säger man ju rent generellt att om man tar en bättre och högre andel av direktfinansiering så ger man bättre förutsättningar för att bedriva forskning. Sen tycker jag också så att på sikt så måste man ju också fundera på vad det är som är det mäter. Vi har ju också haft en diskussion utanför här, men jag har varit kritisk till sättet att mäta om det har gjort vad det är för kvalitet. Men jag tror att ingen kan säga något annat än att får man en bra förutsättning för att finansiera forskning och finansiera lönerna, det är alltså 100% lön som man får på sin arbetsgivare, så ger man förutsättningar till individen att utvecklas och kunna tänka själv
Jag vill också bara säga att jag tycker också att det är viktigt att det finns både och, så att säga, både anslag och rätt extern. Så att vi får inte, ja, det tycker ju vi som parti också är väldigt viktigt, och hela riksdagen tror jag skulle vilja säga. Men det som är allvarligt tycker jag, som Karina tror det var som visar på det, det är ju om inte vi kan delta internationellt på grund av den struktur som vi har, då tycker jag att då måste vi gå igen tillbaka och fundera på vad är det som gör att det ser ut så hos oss och när det inte ser ut så på andra ställen. Så det är nästan det allvarligaste som jag har hört, tror jag. Ja, just det är allvarligt. Mats först och sen två saker. En är det här med externt och intern. Risken är att vi ersätter ett externt tilldelningssystem med ett internt tilldelningssystem. Och det blir inte lättare. Det vill säga att man har interna sökprocesser. Många forskare är livrädda för att det ska bli ett internt system. De går hellre på att ha ett externt system. Så det är säkert många sökmedlemmar som inte vill att vi ska ha mindre externt finansierade forskning. Av det skälet att de ser att det är en chans att, så att säga, utan att rätt först ska lägga sig i klimatus eller faktiskt som åpåkiskt, men det får inte jag ha bort det. Så att vi får inte ersätta det ena med det andra. Det andra är att jag vill påstå att hela attraktivitetsfrågan, jag har återgått i den, det är det avgörande långsiktigt för vårt system. Om man tar av på vård mot en anställning som är en anställning som man kan köpa sig ett bra hus när man är 35-årsåldern och har en plockakadik. Det kanske man inte kan göra. Vi har medlemmar som är på 75-årsåldern innan de får sin första fasta anställning. Som är läkare. Det är fullständigt orimligt. Då jobbar man redan i vården än att man forskar. Alltså, till exempel, vi måste få ordning på det här för att faktiskt kunna behålla riktigt duktiga människor och system. Annars så kraschar det. Så. Ja, nej, jag kan väl bara hålla med, och jag tror verkligen att vi faktiskt halkar efter både forskningsmässigt och dessutom i möjligheten att bidra. Efter en viss akademisk karriär, eller man i alla fall har jobbat ett tag, blivit professor, då vill man också, eller tanken är också att man ska kunna bidra på olika sätt i samhället. I olika utredningar eller uppdrag eller saker av den typ som jag beskrev. Men det finns ju ingen tid för det heller. Så det halkar vi också efter. Trots alla liksom vackra ord om kollegialitet och samverkan. Liksom, hur får man finansiering till det? Utom inom sitt specifika projekt. Men ska man samverka bara inom sitt specifika projekt, då måste man liksom starta från scratch med folk som man inte känner till. Då blir det ingen samverkan. Det måste finnas en grundresurs för att upprätthålla allt det här. Och upprätthålla dem, alltså alla den sortens uppdrag vi förväntas ta oss an som professorer. Så annars halkar vi av efter samverkansmässigt och forskningsmässigt när vi hattar mellan olika projekt och liksom fragmenteras och inte får långsiktighet. Så det är definitivt en kvalitetsfråga och en attraktivitetsfråga där man kan klura ibland på om man nu aldrig får liksom en chans att faktiskt bara jobba. Varför ska man då vara kvar i den här sektorn? Ja, tack. Får jag lägga till en fråga? Det känns nästa fråga att det är riktad med utredaren. Om vi vet att det är så här märkligt eller illa och situationen är väldigt svår, varför har vi då inte lyft saker tidigare? Varför är det så trögt i systemet? Jag skulle vilja säga att de här delarna som kommer nu i utredningen och uppdraget, så kan jag säga att så länge jag har varit med som ledande position på lärosätet, så har vi diskuterat den här absolut ingen nya frågor. Däremot har vi inte fått genomslag. Det är därför jag tycker det är så viktigt att vi på olika sätt tar oss vidare med den här utredningen för att förändra. Och kanske inte på 100% en gång, men ändå går en riktning som gör att vi inte sitter kvar och är så viktigt att ha varit väldigt dumt. Men bara kommentera, det är självklart att det ska vara en stadsfinansiering också. Det ska vara en väldigt positiv topp. Det är ju faktiskt så att man säger från finansiärerna sida att det söks väldigt mycket löper. Men ibland vet man faktiskt att personen tror att det är en löper som lärosäker. Det kanske är lite övervakat att man ska förtänka sig från finansiärer också. Jag slutar med en annan sak som jag har aldrig funnits det stödet som tydligt innan. Det är till och med privata forskningsfinansiärer. De lyfter ju ut frågan. Vi har pratat om journalismen, men vi har också pratat med värdesäker. De säger nu att de tjänster som finns finansieras inte med både forskning och utbildning. Och de vill också trycka på att den forskning som de finansierar, den måste komma utbildning på
borde liksom inte värt att ha en kunskapsutveckling som inte också blir en utbildningsdel som båda delar är utbildningsdel. Sen hoppas jag att man kan börja lösning på lärosättningen. Ja, kommentarer till detta? Ja. Det var en kommentar egentligen också till det som Mats sa, för att det är klart att det här som ju är att och man kan väl, det är intressant att se, men jag är ju anhängare av det samlade anslaget. Det finns liksom ingen anledning att, jag skulle inte kunna säga att jag inte kan ta ansvar för det naturligtvis, men det borde ju då sätta ett intressant problem till lärosätesledningarna, för då får vi ju inte en lika tydligt facit på hur vi ska göra detta. Då måste vi faktiskt skaffa oss egna bra system som fungerar, och det där kommer nog behövas en hel del diskussioner internt och en del kunskapsuppbyggnad, för man gör det nog inte bara så där utan vidare. Och risken är att vi bara återskapar det tidigare, och det, jag instämmer i den risken, och den vore då. Ja, nej, jag tänkte väl upprepa det som, när jag sa det här i eftermiddag så tyckte Mats att, men det har jag sagt väldigt länge, och det kanske är från honom vi har fått det, men i slutet på den här rapporten i alla fall så är en av våra slutledningar att autonomin borde kanske inte ligga på universitetsnivå eller lärosätesnivå, utan autonomin borde ligga på den enskilda universitetslärarnivån, så man kan göra alla de här sakerna som man åläggs och ha kanske 50% forskning i tjänst, 20% administration, 30% undervisning, som är någon liksom idealvärld, nej, men någonting sånt. Där man vet liksom vad man gör år från år, man vet vilka kurser man har, man vet vilken tid man har för forskning. Och på sin forskningstid gör man lite allt det här, och administrationstid också. Och sen söker man då pengar för doktorander och postdocs. Precis som forskningsråden tror att det är, men som det ju inte är idag. Så man skulle önska att det var så, men på något vis så är vi kvar i någon sorts 1990-tal eller tidigare i antagandena. Och då tror man liksom att professorer har makt, hörde jag igår på tv, tyckte jag var intressant. Det vore ju bra om det var så. Och där man också tror att professorer har tid för alla de här uppdragen som man får, vilket man ju inte heller har. Så, och även i SULFs förbundsstyrelsen när vi presenterade den här rapporten, då var det en del som tyckte, som förstås kände till alla frågorna, men sa, aha, är det så här för professorer också? Så vi har nog lite folkbildning här att göra för att visa att det är inte längre som för en 20-30 år sedan, utan nu måste vi faktiskt ha de här resurserna för att göra det som folk tror att vi gör och som vi förväntas göra. Ja, tack. Ja, alltså, han flera nickade där i den här. Vi diskuterade att ta mer ansvar och medel till personer på snarare än till. Men är det någonting budskap i struten som skriver? Ja, i allra högsta grad. Alltså, vi vill ju trycka på det här att det kollegiala faktiskt finns in, därför att det är ju där kunskapen finns. Och det bygger ju också på att planeringsförutsättningarna innebär dels från politikens sida, men också från lärosätets sida. Och vad lärosätet ska jobba med måste ju lärosätet själva ta fram. Och då kan man inte ju ta fram en strategi eller någonting annat än utan att man har med sig sin kollegiala verksamhet och de system som man har där. Så det är därför jag tycker att det är väldigt viktigt att det kommer hela vägen in. Sen får lärosätesledningarna naturligtvis se till så att man kan leva upp det här, och det är också den diskussion som man har. Men jag tycker att vi har gärna haft för avsikten att lyfta mer av det professionella kunnandet, att man sätter sin tillit till professionens kunskap på lärosätena. Det finns en så här populärt uttalande som säger att man kan inte veta det som vi förmodligen sa det, men struktur eller kultur heter struktur till frukost. Men i vårat fall så tror jag precis tvärtom. Struktur heter kultur till frukost. Alltså vår kultur håller på att utlånas av alla system som vi håller på. Och det skiljer på det här New Public Management, men jag tror inte att det är så enkelt. Men ändå, vi har ett väldigt byråkratiskt system idag som gör att vi klarar av att upprätthålla och säga goda akademiska traditioner. Sen finns det sunkiga, mindre goda akademiska. Kollegialt är ju inte alltid positivt, det är negativt en del. Vi måste på något sätt återta en del av den goda kulturen. Och problemet med det, med en förändring i kultur, det är att vi är väldigt, var och en är sin egen lyckasmedel. Man är sitt eget företag och man konkurrerar. Alltså solidariteten mellan IKO, den är begränsad för att man måste sköta sitt.
och att ta ansvar för grundutbildning kanske inte lika meriterande som att skriva en paper till i den allmänna bibliometriindustrin. Så att vi måste ta tillbaka en del av den kulturella frågan för att faktiskt få ordning på våra verksamhet och försöka tona ner en del av de struktursystem som vi har. Mm. Får jag bara ställa en följdfråga till detta? Man tog bort högskoleförordningen krav på fakultetsnämnd 2011 förra året. Är det något som bör tillbaka? Ställer jag frågan. Dels så var det så här att det ingår inte i det uppdrag som jag har haft att gå in på den delen. Så det är klart att, och jag kanske inte heller tycker att det var bättre för om vi hade fakultetsnämnder. Men däremot så bör man ju fundera på varje lärosäte. På vilket sätt har jag en bra struktur som gör att jag faktiskt tar del av verksamhetens kunskaper och bygger upp helheten för lärosätet via den kunskapen. Hur det ska gå till, det tycker jag, för det finns de som inte har fakultetsnämnd, de har direkt institutioner, kanske är en bättre del. Så det tycker jag, liksom just det här att man har något här som fast. Men däremot så är det fortfarande så att man behöver ha det här med att man har en delaktighet av de som är verksamma på sitt lärosäte för att bygga upp det. Mm. Vi har en slutlig undran här, vad kan man göra den här situationen då äntligen är känd? Vad kan vi så att säga, göra bortom i vilken sektor? Vi kanske ska rikta den på vilket skulle. Ja, det är ju svårt att svara på, men jag kan ju bara känna att det är ju fler än jag som behöver höra detta så att säga. Så att sprida till fler än er, det gör ni ju för att det finns ligger ute och jag vet det. Men man måste ju också sprida till rätt personer. Så att det är väl mitt tips. Som att se till att fler får reda på hur det faktiskt ser ut. Jag tycker vi måste honorera det i vissa sammanhang och säga att utbildning och forskning är långsiktiga processer. Så vad vi än gör, hitta inte på allt för mycket otyg för snabbt, oavsett hur bra vi tror att det är. Mm. Utan gör successiva förändringar, skruva systemet, men ha en riktning, ha en idé om vad vi ska, men gå inte för fort fram. Vi riskerar att generera nya problem. Kanske större och värre än de är trött i dösen. Jag vill bara svara på det också. Alltså, det är ju lite grann det som jag ändå sa. Att det är viktigt för oss att vi är sams över blockgränser och över partigränser när det handlar om sådana här stora viktiga frågor. Så därför så kommer vi inte till att göra någonting för politiken i den här frågan. Det tror jag inte. Utan att vi kommer till att diskutera, det är ju det som görs nu när väl de här remisserna i juni kommer in, så är det klart att då har vi ett gediget arbete framför oss. Också vi i riksdagens utbildningsutskott att faktiskt se över vad säger folk, vad tycker de utifrån det här och sen ska vi landa i någonting så småningom. Och jag hoppas ju verkligen att vi ska landa i någonting över blockgränserna tillsammans som vi tycker är viktigt, trots hur läget ser ut i landet. Ja, just det. Det är lite speciellt. Där har vi Karinas. Ja, nej, men det är väl bara att följa upp på det. Jag tror att det här behöver, i och med att det är något som liksom är känt bara inom akademin och som nästan aldrig har statistik på, nu har vi lite statistik på det i alla fall. Där som alla vet, för att ofta undersöker man ju inte det som alla vet. Nu behöver vi verkligen få ut det till RIFO, alltså förbundet riksdagsledamöter och forskare, heter det väl? Japp. Sällskapet riksdagsledamöter och forskare, så. Till riksdagens utbildningsutskott förstås, till forskningsministern som har fått den här liksom stucken i handen på sig i alla fall, så vi vet att hon har fått den. Egentligen till alla de här grupperna som inte riktigt, som också kanske är kvar, precis som väldigt många i någon sorts 1990-tals bild av så här ser forskningen ut och forskningsråden ska bara finansiera doktorander och postdocs och så, och annars är det bra och professorer har bra förutsättningar. Liksom, vi måste som visa att det har hänt något, det har urholkats. Hur ska vi ta oss någonstans då? Och handlar det då verkligen om, tänker jag personligen, och tänkte vi när vi satt med rapporten, då handlar det kanske inte om, kan man tänka, universitetens autonomi, utan det handlar om möjligheterna till den här individens autonomi. Den här som får de här frågorna och ska vara med i den här samverkan om olika processerna och regeringsuppdrag och ditt och datt. Kan de verkligen då göra det? Och kan man göra det långsiktigt?
Det är väl det som är de stora frågorna. Och det behöver vi få ut att de möjligheterna finns kanske inte alltid då. Utan behöver återställas. Tack. Jag skulle vilja följa på vad du säger. Att det handlar ju om att det är väldigt många aktörer som måste vara med och ta sitt ansvar. Det här är liksom inte på att vara ensam på regeringen eller ensam på det här. Och många av de här frågorna som vi fick i rapporten, det är ju faktiskt om man ges förutsättningar och inte har en massa detaljstyrningar utifrån alla där, så är det faktiskt den egna inre kollegiala strukturen med lärarförslagsnämnder och alla de här delarna som har att hantera. Vad anställer vi? Har vi förutsättningar att anställa? Kan vi ge tillräckligt förutsättningar ekonomiskt så att man dels har sin lön och också lite förutsättningar att bedriva forskning? Det måste man sköta, men då ska det inte komma detaljstyrningar utifrån. Och externa medel är ju en form av detaljstyrning som gör att man även de resurser man har idag styr. Så jag tror alla måste lyfta blicken och liksom se att det här är ett problem och vi vill lösa det tillsammans. Men det, alla måste agera. En väldigt kort bit. Vi har ett eget arbete. Vi måste se oss själva som eget. Har vi verkligen en meritokrati? SULF har gjort en undersökning från tre lärosäten som tyder på att det finns skråmål i att vi anställer folk på tveksamma grunder. Gör vi ordentligt jobb med anställningar som hedrar regeringsformen, ja då kan vi också stå upp för att det är duktigt folk som blir professorer och lärare ska kunna få ta ansvar, eget ansvar. Men om vi inte gör det där jobbet ordentligt, ja då är det ju tveksamt. Det är allt för mycket yggel i tjänstensättningen på talat om. Ja, det kanske får bli slutord här då, i denna genomgång av panelen och synpunkter. Och nu är det fritt fram för åhörare och presenter att ställa frågor eller lyfta frågor, kan man säga. Ta upp ämnen att diskutera. Vi har åtskilliga minuter. Nu har vi två professorer. Jag spelade på Uppsala. Jag var surfordförare på 80-talet. Och då drev vi en kampanj som hette Forskningstjänst. En variant av den rädda tredjedelen. Och vad vi då tänkte på att universitetsrektorer skulle få ha en tredjedel av sin tjänst i forskning. Professorerna var inte bekymmer med lärarstolsinnehavare på den tiden 70-80% forskningstjänst. Och mer ska det inte vara. Jag är bestämt motståndare till de som vill ha 100% forskning. Och det är viktigt att professorerna omvisar, det är viktigt att de mest prominenta professorerna har varit ansvariga för grundutbildningen. Ja, sen dess har alltså ingenting hänt på 30 år, eller det som har hänt har snarare varit en försämring. Så är det professorerna som jagar ansvar för sin egen lön. Därför är jag förra hundra till slutet så kommer med ett förslag, nämligen inom dina resurser göra en omfördelning från statliga forskningsfinansiärer. Men jag har en fråga. Om det nu blir ökade basansvar som går till fakulteterna, vill man vara säker på att fakulteterna använder detta för forskning i tjänsten? Så är det ingen erfarenhet att fakulteter får pengar utan att de gick på och inrättar institut eller hittar på program. Så jag kan inte bli lugn om jag inte är säker på att ökade basansvar till fakulteterna går till forskning i tjänsten. Det var en synpunkt. Nu hade vi... Det är bra att nämna den här frågan där. Jag tänkte bara haka på det här. Det känns som man så givar in det på här. När det gäller meritokrati, men vikten av akademisk ledarskap. Det är också sett en devalvering när det gäller professorernas inflytande inom ledarskap på högskolor och universitet. Och det blir ju extremt viktigt, som jag ser det. Jag tycker också att skruten ger incitament för något väldigt positivt och bra. Men det blir också ledarskapet, det akademiska ledarskapet, extremt viktigt. Och att kunna ha den här översikts...
varför han behöver ses för god kvalitet i forskning och utbildning och att de hänger väldigt mycket på det som ni alla har sagt samman. Vill du kommentera det delen? Tanken där. Med ledarskapets svikt. Det är väl på inte bara som rektorsnivå, det är inom en. Den här frågan undrar vad kommer pengarna gå till? Den har jag inte gjort sedan första stund. Och nu kommer jag ihåg exakt att det var att formulera det någonstans. Att det är en sån sak som man definitivt då, om man säger att man gör fyraåriga cykler och propositioner. Att det här är en viktig del. Börjar man med något här så är det en sån sak som man har med sig en redoskons. Att lärosättet själv beskriver på vilket sätt har vi liksom under den här. För vi kommer inte kunna mäta i publikationer om fyra år. Men däremot kan man titta på vad lärosättet gjort för att mer ökade basresurser eller direkta förutsättningar. Öka förutsättningar för god kvalitet i forskningen och naturligtvis också kopplingen till utbildningen. Så det tycker inte jag är så svårt. Och det kan man faktiskt göra. Alternativt kan du få från en sån teamuppföljning att man tittar efter ett artistantal år. Ledarskapet, ja, det är jätteviktigt. Och det är väldigt mycket diskussion, som du sa, diskussion med autonomi på lärosättningsnivå. Vill man ha autonomi, och det handlar väldigt mycket om att man faktiskt kan hantera sitt ledarskap. Och jag tycker att den här utredningen ger ett förslag som öppnar för autonomi. Och det kommer att krävas ett bra ledarskap. Och man kommer att behöva en bra insikt i just den verksamhet som man har att leda. Och när du säger institutionerna och projekterna så kanske det är där som det kommer att bli allra viktigast. Det är därför där man kommer att ha resurserna och på vilket sätt ser man till att fördela resurserna på forskning och utbildning och andra uppdrag som man anser att det är viktigt för institutionen. Ja, ledarskapet är en jätteviktig del. Ja, där har man. Jag har varit på Riksbankens jubileumsfond och förbundsdirektör i Sveriges universitetsledarförbund för länge sedan. Jag tycker det är jättebra att ni har gjort det här arbetet. Från professorsföreningen, det är viktigt att resultaten blir kända. Och det är jättebra tycker jag också att man kopplar det här till professorens aktivitet. Men jag tycker ni förbiser ett problem. Och det är att ni är en mediga bland professorerna. Jag minns fortfarande här i huset 2004 när jag tror det var Pagrotsky presenterade forskningspropositionen och då ställde han frågan: hur vill ni ha pengar till ledaren? Basanslag eller extern anslag? Räck upp handen, basanslag respektive extern medel. Det var hälften. Det var hälften. Och som Pagrotsky sa i ett inflytt, ja, ni gör det rätt för politiken. Och det där tror jag är en sak som är jätteviktigt. Att man diskuterar så att säga inom professorskolan vilka effekter får man av de här olika resurserna. Det finns väldigt skilda synpunkter, önskemål till forskarvärlden. Och jag tror det var Karina som sa att det finns inga studier som visar att den ena lösningen skulle vara bättre än den andra. Han Fredmans utredning har resulterat på SUHFs hemsida en studie som tycks tyda på att det är bättre med basfinansiering. Och på VRs hemsida finns en 7-8 veckor en studie som visar att nej, det är bättre med externfinansiering. Så att, jag tror att det är viktigt att man för diskussionen internt och bestämmer sig för vad är det för intressen, vad är det för goda värden vi vill gynna på det här sättet som han resonerar om sin utredning. Sen en fråga till han. I Chalmers har man börjat det som jag tycker är väldigt intressant, en intressant försöksverksamhet. Det är att man inrättar inte fasta tjänster, så att säga, på superrektorat och liknande, på annat än på basanslagen. För det där är ju ett bekymmer vid universitetet. Eventuellt ett bekymmer att man har inrättat väldigt mycket anställningar också på extern finansiering. Hur ser du på Chalmersförsöket om du känner till det? Är det någonting som fler lärosäten skulle kunna dra nytta av? För där är en av poängerna just denna. Den som anställs som professor ska veta under vilka förutsättningar hon eller han kommer att arbeta under de närmaste veckorna. Ja, jag håller med om vad man gör på Chalmers, som jag jobbat med här. Det är flera lärosäten som går i den riktningen. Att man ska veta att man har inte sig mycket mer på cykeln än att man har förutsättningar att man ska studera.
Och personligen tycker jag att det är den vägen man måste gå. Om vi ska få en bra kvalitet, om man ska få en bra arbetsmiljö, ja men då kan ju faktiskt inte lärosättet ta ansvar för fler anställningar, det man har resurser till. För de externa medlen äger man ju inte, och det kan man inte heller ha ansvar för på lång sikt. Men det finns ju en hel del externfinansiering idag som ger resurser till karriärvägstjänster och så vidare. Men där förutsätts ju, och man avkräver ju faktiskt lärosättet att man skriver under att den dagen den här finansieringen, externfinansieringen över och personen inte har fallerat fullständigt, så är det så att man ska också se till att man har resurser för att ge fast anställning. Det är en jätteviktig bit, men då har man varit med om detta från början. Och är det så att man inte har resurser så kanske man inte heller ska stötta någon fäll av det, för att man kan inte ta hand om detta på ett ansvarsfullt sätt. Och så sätter man individen. Så jag tycker det är helt rätt att gå att man faktiskt har anställningar att ta. Sen finns det säkert inom medicinen där man tycker att vi behöver fler forskare och så vidare. Men då kanske man ska diskutera om det inte ska vara professorer, att man har en helt annan typ av tjänst. Idag är forskartjänsten också lärartjänst, och det där mishmashet blir inte bra kan man säga. Utan man måste renodla detta. Och som sagt, från finansiella sida har ni kritiserat flera gånger. Alltså, så fort ni får pengar så anställer ni fler, och så har ni fler som ska ha pengar som inte har någon finansiering av forskningen. Det är ju lärosättet själv i fall. För att säga kort, att tittar man i statistiken så har antalet anställningar under de senaste 10 åren ökat snabbare än anslagen. Ja. Nej, jag vill bara fylla på. Även om, i alla fall för 3 år sedan så var KTH gjorde precis på det sättet. Sen är det en fråga precis hur man gör man det så att man inte detaljstyr ända ner i botten. Men där har ju också policyn sedan flera år varit att nu ska vi satsa karriärtjänster. Den riktiga planeringen gör man ju när man anställer en biträdande lektor. Det är den man behöver se hela vägen för. Och så kan jag ju tycka, egentligen borde lärosätena inte söka sådana medel som innebär att nu är det massor av pengar i 6 år och sen är det tvärstopp. Det är ju liksom en sockerfälla på något sätt som vi är väldigt svårt att stå emot, men är svårt att sen svara upp mot det åtagandet. Så att egentligen är det en dålig anslagsform tycker jag. Det leder oss, lärosätena lockar oss med mycket socker till fel sida så att säga. Ja, jag tänkte börja med att säga något om det här med vad tycker professorer eller folk på i akademin egentligen att man ska göra och varför tycker de så olika. Det var ju också en grej vi kom fram till i den här rapporten när vi jobbade med den, eller när vi gick igenom resultaten. Alltså egentligen finns det ju inte en anställning som professor där man vet vad den innehåller. Utan folk hade mellan 0% och 100% forskning och gör väldigt olika saker. Då kommer de förstås att tycka väldigt olika. Någon glad person som sitter som totalt externfinansierad på en lärostolsprofessur som de vet att de har, och de har den finansieringen 100% fram in i evigheten. De är säkert väldigt nöjda, skulle inte alls vilja ha ett annat system. De här som har 0% är inte så glada och skulle säkert vara glada om de hade 20 eller någonting sånt. Alltså det finns så väldigt olika förutsättningar, så det går inte, så folk kommer att tycka olika saker från olika håll. Min egen uppfattning som jag nämnde innan, det vore att det vore fantastiskt om man hade 50% forskning i alla fall. Om man hade 20% administration, 30% undervisning. Jag vet folk som är ungefär så i Kanada. De klagar över hur mycket de måste undervisa. Och jag tycker det låter som himmelriket möjligen. Så folk kommer alltid tycka olika. Vi har haft en sån här debatt på Samfack i Umeå om precis de här frågorna. En del av oss tyckte att man ska ha en anställning just med resurser. Så att blir man professor ska man ha en viss forskningstid. Andra som är docenter och vill bli professorer och ser att om de ska bli professorer så går inte det. Då tyckte de att nej, men det är, man borde kunna bli professor även utan resurser. Och det var egentligen det som befordringsreformen också tillät för ett antal år sedan. Och då finns det ju väldigt många professorer som har blivit professorer utan resurser. Så vi har liksom både en historisk bakgrund till det här och så har vi en otrolig variation som då behöver hanteras. Så det är ju liksom jättefrågor egentligen, där alla kommer att tycka olika. Men jag tror att väldigt många egentligen, när man väl har blivit professor, undrar man, jaha, och nu när jag är här då? Var inte det här ett jobb, eller? Så, ja. Mats? Två saker. Det är när lärosätena fick bestämma vilka professorer de vill anställa. Det var så början av 90-talet. Tidigare fick man gå till regeringen och han hade rätt länge och fick också en professor. Då tror jag att det började en kallad könfest. Sen kom befordringsreformen som kanske en del lärosätena ville ha och andra inte ville ha. Och frågan om det gick så bra. Det hände. Jag är ju visst befordrad i de första, så jag är förstås glad för det. Men
frågan om reformen var så där genomlyckad. Sunt tycker nog att det är lyckat, men det finns problem. Och jag satt i styrelsen på KTH som nationalrepresentant när KTH fick en donation av Scania på 5 år för en professur i förbränningsmotorteknik. Då frågar jag styrelsen, är ni medvetna om att när finansieringen är slut så måste det här delas på alla andra pengar? Ja, det är det. De var helt ute på att det är klart att vi tar emot 5 års pengar. Men det har man gjort flera gånger till. Så att vi har liksom försökt oss i akademin, och därför akademin har ett eget ansvar här också när det gäller att liksom bygga ut överbyggnaden men inte ha det finansierat. Jag bara håller med, och det är ju naturligtvis så att men så, vi vill nog inte tillbaka till att vi regeringsbeslut för att anställa en professor. Nej, absolut inte. Naturligtvis. Jag menar, man pratar om, alltså, med amerikanska kollegor pratar om en line, och det är den som egentligen är valutan, alltså ett spår från assistent. Det är ju liksom, och så att planera med dem, då har man ju planerat med långsiktiga finansieringar. Och det är det tankesättet vi behöver ha, helt enkelt. Men det kan vi bara göra själv. Ja. Men jag tycker det är viktigt när man pratar om det här, det otroliga med ledarskapet. Och det är ju jätteviktigt att man på institutionsnivå faktiskt är överens och tittar på vad är det för kompetens vi behöver. Vad är det för någonting som vi behöver bygga? Det kan vara karriärtjänster, det kanske mer på doktorandsidan eller det är en ny professur. Men det måste man ju kunna hantera mer av. Och då ska man ju faktiskt inte ha fler i systemet än man ser att man klarar av. Och det finns en del som inte riktigt känner när du pratar om det här med liksom kärnmorskera. Det handlar ju om att på vilket sätt är man liksom del av sitt universitet och bejagar verksamheten. Alltså forskarhotell är ju oförsäkert bra därför att man drar in sig lön och man kommunicerar det, skulle jag vilja säga, för utbildning och detta. Så det är ju också en fråga om att man vill ta ett ansvar, man får ge det ansvar. Och jag tror inte man ska skriva tider, man ska absolut inte anställa den typen av saker. Och ting kan ju förändra sig, både vad jag själv tycker är viktigt och så vidare. Men det här ska hela tiden vara en ledningsfråga, att man bidrar på alla olika sätt. Och du kanske vill vara ett halvår på EU, då är det jättebra. Du kan ju vara det bästa på det här sättet. Så det handlar om att man är en medarbetare och att man faktiskt också är en bra och jobbar för sitt lärosätes bästa. Ja, det fick faktiskt bli sista ordet. Tack så mycket, alla medverkande och gäster. Debatten får fortsätta i informell mingelfortsättning som är till här, och sen till vänster, och sen till vänster, och vi informerar om. Och hoppas att det här är början på nya samtal som leder till förbättring av läget för forskare. Eller hur? Ja. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket.